Johansson. Så Albrektsson långt ute och täcker. Kommer så där lite äckligt när inte Konradsson riktigt ser. Nytt försök, Konradsson. Peter Johannesson och returen till Alingsås. Max Dahl slipper ut den till sina medspelare. Nytt Darj. Ja. Fastnar bollen i nätet. Så skrattar man lite grann åt varandra där. Max Darj och Peter Johannesson. 6-5 spel. Darj. Ja. Tobias Albrektsson. Hej, täcket ut till inkast. Klockan tickar. Strax bara 2,5 minut kvar av matchen. Darj, Darj! Ribbar in! Samtidigt som han får en smält i ryggen, Max Darj, så gör han viktiga 26-24 för Alingsås. Framspelningen, såklart, av Jesper Konradsson. Hittar varandra bra, de där två. Och Darj på benen och får applåder av hemmapubliken. Killen som alltså fyller 23 år på lördag. Och fira det med att spela Champions League på söndag mot Barcelona. Det är flott. Turin. Så Alingsås boll. Som kan sätta spiken i kistan här. 2 minuter kvar. Och gör man mål här, då ska mycket till för att Partille-gänget ska få med sig några poäng ifrån Estrad. Pontus Johansson. Räddning, men frikast blåst för Alingsås. 1:40 kvar. Och titta ner på Fransén. Står med timeout-kortet i sin hand. Johansson med Peter Johannesson är där. Snabbt utkast till Fridén som måste få in den här, och det får han också. Puts under fötterna på Agevors. 26-25, 1:15 kvar av den här matchen. Titta här igen. Snyggt utkast av Johannesson. Så tittar han på Agevors studs mellan benen. Nilsson högt uppe med armbågen, styrm och foul. Och helt plötsligt har Sävehof chans till kvittering med 45 sekunder kvar. Och där slänger bagaren in timeout-kortet, såklart, med 41 sekunder kvar av den här matchen. Så är det Sävehof i anfall med kvitteringschans. Ja, vilken dramatik det här blir. Men det var ju ganska väntat. Det brukar ju bli tuffa och hårda jämna bataljer när de här två lagen möts. Så också ikväll. Så har då Alingsås bestämt sig hur man ska lägga upp det. Och där har Sävehof gjort detsamma. Hysander inne, Albrektsson
Fridén. Sjöfart. Niklas Fingren. Och lite på kanten. Vikarierande för Ottosson. Anton Thorin. Som väl har spelat 60 minuter. Det är lite gott. Det blir en stor upp i FA. Här får Borg Sander på en rundgång. Skott av Albrektsson, räddning Aggefors. 20 sekunder kvar. Ny rundgång. Chef Albrektsson, Fingren. Och så drottning av Nilsson. Klarar sig undan där med 2 minuter. Och det ska torkas. Ja, där levde han farligt, Johan Nilsson. Omvänt livgrepp. Vi sagt dem. Och det är från Sandspåken. 10 sekunder kvar på klockan. Inom Alingsås så är det nytt rekord. Man har aldrig tidigare startat med 5 sidor. Spelet igång. Tynell fastnar på Johan Nilsson. Nytt frikast. Och domaren stoppar klockan med 4 sekunder kvar. Och det ska torkas på nytt. Ja, då hinner i alla fall Alingsås inte med något anfall. Det har jag väl svårt att tro att Aggefors ska hinna få upp bollen på de här 2 sekunderna om han eventuellt räddar ett skott här. Eller om det blir mål. Ställer man upp som man gjorde förr i tiden med mur. Och Sävehofarna vill ju såklart ha ner Alingsås, spelar man på linjen. Det ska ju vara en meter. Tynell står beredd. Lysander har bollen. Och där! Och Tynell i ribban! Och det blir Alingsås som vinner den här matchen. Efter stor dramatik så förlänger man sviten och tar sin 5:e raka seger av årets elitserie i handboll och besegrar alltså Sävehof med 26-25 efter stor dramatik så här i slutet.